Ännu en helgdag och vi ägnar den här dagen åt att titta på staden Zamora som en befäst stad som har funnits i 3000 år ungefär. Romarna byggde här en bro över floden och dessutom en fästning. Staden har spelat en väldigt viktig roll i striderna mellan morerna och kungen av Leon. Staden stod emot en mängd anfall innan den intogs av morerna 966. Men det dröjde inte många år efteråt innan kungen av Leon återtog staden. Under 1000-talet fick staden sin blomstringsperiod. Det är en mycket välbevarad medeltida stad med en fästning och 24 välbevarade kyrkor, varibland en katedral. Staden har varit fokus för hårda strider genom historien, men på 1700-1800-talet så började den förlora sin betydelse. Men när vi kommer till den heliga veckan, runt påsk, då fylls staden av besökare. Vi åker vidare mot staden Toro som också är ett vindistrikt. Här fanns det en ställplats och en grusplan på sluttningen ner mot floden. Men det kändes inte riktigt som att det var någonting vi ville stå vid med husbilen. Vi fortsatte någon mil till fram till Tordesillas, där det fanns en camping eller strall som vi tog in på. På hela strall blev vi kvar i 3 nätter för besök på 3 vingårdar i vindistrikten Toro och Ribera del Duero. Men det var allt för den här gången. Nästa avsnitt blir ett besök på en vingård i Toro. Under mer än 10 års tid har jag besökt vinproducenter i olika länder. Och det har blivit artiklar, provningar och YouTube-filmer.